Det här rummet är det som har tagit längst tid att göra, men det har också varit störst förvandling kan man säga. Men nu börjar vi komma någon vart. Här nere ska det bli barnens häng. Så de ska få hela det här utrymmet. Här i mitten kommer det bli som en pysselhörna och lite tv-spel och sånt kanske. Och sen får ju Della nästan som ett riktigt rum här borta. Hon har också valt tapeterna här med betong och prickar. Och sen om du kommer lite närmare här. Ska så röja lite här. Kolla. Det är en massa tigrar som är som ett berg. Den där tapeten har jag också gjort. Fast Della har valt den. Jag tänkte bygga den här idag som är liksom lite influerad av en slags träig iglo som ska bli under trappan var Beppe ska få sova. För att det är ju inte så härligt att ligga här under och så går någon i trappan och så här. Så vi måste mysa till det lite. Men barnen är i skolan så det är lite för farligt för dem att göra det här. Men jag behöver annan hjälp så pappa, kommer du? Han bara sitter och lökar och dricker kaffe hela dagen. Han är som Alfons pappa, läser tidningen och pipar typ. Okej, barnrum. Barn är ju precis som vi vuxna. De vill ha någonstans att sova och någonstans att förvara sina grejer. Så mitt bästa tips när man ska inreda ett barnrum, det är faktiskt att lyssna på barnen. Ta in deras önskemål och idéer i rummet. Min son Beppes högsta önskan är att få sova under trappan som Harry Potter. Så det ska vi fixa i det här avsnittet. Alltså vi ska ju inte bygga ett riktigt hus utan man kan ju leka sig till lite. Det blir lite som plockepinn på ett sätt, eller hur? För det är en koja. Men vi utgår ifrån höjden som kommer här så att vi maximerar den här ytan. Och så bygger vi skelettet först och sen lägger vi på taket. Och i det här fallet så har vi utgått från vinkeln på trappan också. Just det, så att det blir en snygg båge runt här. Lite som ett paraply. Ja, vi kanske skulle kunna förbereda oss lite bättre. Men jag gillar ju det okända i att man inte riktigt vet slutresultatet. Som sagt, en koja behöver ju inte alls ha samma grund som ett hus. Så man kan ju leka sig fram. Men vi började i alla fall med att bygga väggarna. De byggde vi med reglar och perforerad masonit. Det här blir ju en väggdel kan man säga. Och egentligen kunde vi ha byggt den här delen direkt mot den här regeln. Men då kommer väggen rakt ut. Och det vill inte jag riktigt för man får liksom ingen flöde i rummet. Utan jag vill att det ska bli lite så här kantigare, lite mer som en iglo. Så därför tog vi två reglar och ställde den emot. Så att det blir liksom ett litet glapp här i hörnan. Och så kommer ingången till kojan här sen. När det kommer till snickeri så är det viktigt med bra utrustning, annars kan det bli väldigt kämpigt. Jag rekommenderar en fogsvans som har teflonliknande ytbehandling. Då blir friktionen mindre och det är lättare att såga. Lite som att skära i smör. Det här vi bygger med det är vanliga hedliga reglar. Det är ganska billigt material, inget snyggt. Men jag tycker det är ganska fint när man ska visa regelverket. Och jag tror att alla de här reglerna vi köpte, det kanske gick på 300 spänn eller något. Och jag jobbar ju tillsammans med Byggmax och då var det extra bra för jag bara beställde på nätet. Så körde de hem allting. Slapp man hålla på att snurra på taket och sådär, snurra fast det. Det är alltid svårt, eller hur? Det är inte så lätt med. Om du inte vill spendera en massa pengar på dyra elverktyg så kan man helt enkelt hyra dem från en bygghandlare. Vi använder till exempel en bordskap och det tjänade vi en massa tid på. Men man får ju passa fingrarna. Ja, om man nu får några sådana små hål och bara vill täppa igen dem så kan man göra det under resans gång. Och då kör man bara lite trelim så. Och så lägger man i lite sågspån. Och så tar man det bara och så petar man ner det i den där. Fyller igen de hålen så där. Och så låter man det där stelna bara. Så tar man ett litet sandpapper sen bara och hokus pokus så är det som en liten färdig brädbit. Det är ju roligt att tänka på ett bygge som ett konstnärligt matteproblem. För allt handlar om att mäta, räkna ut och sätta ihop saker på rätt sätt. Så även om du bygger på måfå, så mät, mät, mät. Nu är det ju bara jag och farsan som bygger just nu, men mina kids har faktiskt fått vara med och både göra och bestämma. Hej! Idag är det vi som bestämmer, för det handlar om vårt rum. Jag tycker att det är superviktigt att involvera barnen i processen. Sen lägger jag inte överallt ansvar på dem eller ger dem all makt. Någon jädra måtta på curlingeriet får det ju vara. Okej. Okay. Då kör vi taket. Taket, det byggde vi egentligen på exakt samma sätt som väggarna. Först ett slags regelverk som vi sen klär inifrån med masonit. På det sättet så känns den lite konstiga strukturen mer som ett statement än bara konstig. Och hörni, glöm inte att sandpappra alla vassa kanter. Bra jobbat, pappa. Titta ut. Nej.
Vi knåpade ihop ett litet rum eller en koja till Beppe till slut. Och taket, det fick bli på insidan precis som på väggarna. För att jag tyckte att regelverket är lite spännande. Och det blev ganska bra med rymd där inne då, fast det är en stor säng. Och det blev tapeter på väggen och han har sovit här nu i 3 nätter. Och trivs väldigt bra måste jag säga. Så det har kommit upp ett skrivbord, pyssel, läxhörna. Det ska ju in mer hyllor och sånt där sen. Men jag tycker att inredning ska få ta lite tid. Att man inte bara så här flyttar in och bestämmer allting på en gång. Utan låt det växa fram istället. Och här har vi då Dellas våning. Hon älskar ju att ha ett eget rum eller en egen hörna. Så ingen får typ komma in här. Ja, har ni mer frågor om hur man liksom gör ett bra barnrum? Ja, men kolla på bloggen för det har skrivit massor om barnrum. Och har ni andra frågor, kommentera gärna så ska jag försöka svara på det. Och vill ni också se mer av allt så bygg och trix och fix och barnrum och kök och sånt, men prenumerera på den här kanalen då. Ha det så bra så länge. Hej då! Och tack för idag! Och hej då!